Jag har ett drömprojekt och det heter Bränn alla mina brev. Och jag jobbar med det just nu. Min bakgrund är den att jag kommer från Finland där jag är född och uppvuxen. Jag gjorde en liten avstickare till USA under studietiden där jag studerade film och förälskade mig i processen som ligger bakom en film. Från att skriva ett manus till att regissera det manuset man skrev för en vecka sedan till att se sin egen kortfilm i en biograf. Och jag blev helt förälskad i processen som ligger bakom skapandet av en film. Och då bestämde jag mig när jag som 22-åring studerade i USA att jag vill försöka börja jobba med det här när jag kommer tillbaka till Finland. Jag vet att jag inte är helt objektiv, men jag brukar säga att jag tycker att producera film är det svåraste yrket i hela världen. Nu överdriver jag lite. Men det är faktiskt ett extremt komplext jobb. Det är stor stress, det är stor press och det är också ett jobb där din prestation bedöms av i bästa fall hundratusentals människor varje gång du har gjort ett projekt. Så det är ett liksom utsatt jobb och det är ett krävande jobb. Och jag skulle säga att varje filmproduktion är ett undantagstillstånd i någon mån. Det finns inte två projekt som är likadana, det finns inte två kreatörer som är likadana. Du jobbar med flera kreatörer på varje projekt. Jag tycker att samarbetet mellan producenten och kreatörerna är kanske det mest spännande och det mest givande i hela producentyrket. Och det ser såklart 100% olika ut i varje projekt. För varje kreatör är en tänkande individ som genom att dela med sig av sin briljans och sin världssyn och sin smak skapar ett projekt tillsammans med en. Och jag har absolut inte hittat någon sån här modus operandi som jag kör i varje projekt med kreatörer, utan varje kreatör är en individ och varje individ ska bemötas på det sätt som passar henne eller honom. Men jag skulle säga att liksom budens kärna i samarbetet med kreatörer ligger i den kreativa dialogen. Och att få först lära känna varandra, sen skapa en trygg miljö där man vågar. Det är högt i tak, man vågar säga vad man tänker och känna, man vågar testa idéer utan att vara rädd för att bli dissad eller förkastad. Och det är liksom, ja, fast jag som sagt tycker att det är ett svårt yrke att vara producent, så tycker jag att den där liksom fördelen av att få jobba med kreatörer som är spännande och intelligenta och begåvade, så det väger upp mot allt det jobbiga. Jag började ju min karriär inom film i Finland och har jobbat mest där, och nu har jag de senaste åren jobbat i Sverige. Och jag ser att det finns vissa skillnader. Det beror på varifrån man tittar. Om man tittar från andra sidan av Atlanten så då jobbar vi väldigt lika i Sverige och Finland. Men jag tycker liksom när man är här på insidan så finns det skillnader. Och en av dem är att det är lite mer så här gammaldags och hierarkiskt i Finland. Det är väldigt tydligt liksom med hierarkin och positioner och vem som har vilket ansvar. Och det ser likadant ut i alla produktioner. Medan i Sverige så tycker jag att det finns en mer så här diskuterande kultur. Och man kan lite anpassa beroende på vad man har för ett team och vad man har för personligheter i just den produktionen. Så kanske någon som har en titel som vanligtvis gör A, så kanske den gör A plus B för att någon annan person gör något annat. Jag tycker det finns en större flexibilitet och ett mindre hierarkiskt tänk i Sverige. Sen är budgetarna aningen större i Sverige. Och folk, liksom arbetsmiljöfrågorna får mycket mer fokus i Sverige. Men det är extremt noga med liksom arbetstider och vilotider däremellan. Och det är jättefint och det är jag jättestolt över att man är så otroligt noga med på SF. Jag har jobbat mycket med internationella samproduktioner med bland annat Tyskland, Frankrike, England och USA. Och jag skulle säga att i många fall så känns det som att arbetssättet i ett
inspelningsteam i Finland har mer gemensamt med till exempel ett tyskt eller ett amerikanskt team än vad ett svenskt team har. För jag tycker att svenska team har liksom en egen arbetsmetod som inte är jätteannorlunda, men den är lite mer inlyssnande och den är lite mer diskuterande än i många andra länder. Jag funderar på vad som är mitt stoltaste ögonblick på SF Studios. Det finns faktiskt ganska många och vissa känns fåniga, så jag vill inte säga dem för de avslöjar för mycket om min personlighet. Men det som gjorde mig stolt var att vi stod på en presskonferens tillsammans med Alex Schulman, som har skrivit Bränn alla mina brev, och berättade för de närvarande journalisterna om att vi ska göra film på hans bok. Och där förenades så många saker jag var stolt över. Dels det att den här boken som jag hade läst och blivit besatt i nu ska göras till film av oss. Och att han var med där och han liksom, vi gör det tillsammans och det här med det här fina bolaget som är så gammalt och anrikt. Det var nu en sån där, det var nästan sådär som man ville ringa till sin mamma och säga att Mom, I made it!